Så att den är värsta övervettet. Okej, okej. Okej, grabbar. Så mycket som möjligt. Det ska vara ett träsk. Så han hugger nu. Okej. Han ska ganska. Vad har du skapat för något? Jag gråter ju här alltså. Det här är fan inte normalt alltså. Det här är inte okej. Vi ska skapa punch, eller vad fan heter det? Det är riktigt vackert. Riktigt. Oh god. Okej, grabbar. Vi är inte klara än alltså. Nej. Vi måste picka hår. Hur går allting? Okej, okay, han har hår på... Okej, okay. Det här har vi... Va? Okej, okay, grabbar. Kan vi lägga en turban på honom? Hur ser han ut vanligt? Det här ser ut vanligt. Är det fel att säga att det där ser ut som någon från min förra klass? Det är Gustav. Okay. Vi fixar någonting till. Okej, faget, du är ute. Här. Jag vet inte om det här ser lite coolare ut nu. Så du tar det? Nej, men vad? Inte pratar ögon. Okej. Du måste ge en bling. Okej, vänta, nu har vi en fancy. Nu han är fancy. När han är fancy så ska han vara bättre värsta pimpen. Okej, grabbar, jag har det nu. Han ska vara värsta pimpen! Okej, I got this. Största pimpen, bättre än Hugh Hefner! Okej, vi tar den här. Och sen ska vi tar något abstrakt. Han ser ut som en fucking gangster. Och sen... Ja, det där. Helt fix att han typ försvinner in i bakgrunden. Han ser inte alls pedo ut. Alltså, det är en sån här person. Man hellre skjuter än låter gå nära ett barn. Och så tar vi typ... Så ja. Det är som vanligt, du är inte ens får leva. Okej. Okay. Han ska vara en större pimp än Hugh Hefner, Ivan. Gör något större pimp. Snälla, döda den med eld innan du lägger dig. Okej, grabbar, han ska... Han sover så, obviously. Men det här är fan det viktigaste mötet vi har haft. Det är det bästa mötet vi har haft. Det bestämmer mycket saker, du vet det va? När han går i gymmar. När han går i gymmar, så liten speedo som möjligt. Jag kan inte hitta det. Jo, ta en speedo. Scrolla ner, det finns speedos. Nej, det finns inte. Va? Har du inget expansionspaket alls? Nej, sorry. Nej, men usch. Ja, han får bara gå barfota. Det kostar ju pengar att köpa. Men gör så att han har håriga fötter också, jag får fan hår. Jag tror det också, jag ska se. Ja, fotor. Jo, här. Titta, fotor. There we go. Yes. Vilken typ av personlighet ska han ha? Han ska vara... Han måste vara en pimp. När han går och simmar. Kan du inte göra honom helt bak? Jag har så speedo som möjligt. Där, och sen ska han ha såhär, såna här goggles. De skär in i ansiktet på honom. Kom igen. Vad pratar du om? Nej. Ja, fy, vad är det att sucka åt? Alltså, jag vill ha ont i magen. Börja få ont i magen. Mina sidor är så jävla långt upp. My sides have already left planet Earth
for good. Som okay, even the Hubble telescope can't see my sights anymore. Ja, Fredriks tårar har dränkt Hubble telescope.